4249 bestäm det största värdet av funktionen m då x och y ligger i det vita området i figuren. Så ska vi testa för a då. Har vi m när det är, vi börjar med 0 och 0 trots att kanske det inte är så viktigt, men det är lika bra att vi testar allt. Så har vi 2 multiplicerar med 0 och därmed 50 är lika med 50. M när det är 0 och 700. Så har vi 2 multiplicerar med 700. Addera med 50. Är lika med 1400 plus 50. 1450. M när det är 600 och 900. Så har vi 2 multiplicerar med 900. Addera med 50. Så får vi 1800 plus 50, 1850. M, när det är 1000 och 500, 1000 och 500. Så 2 multiplicerar med 500, där är med 50. Alltså i är, det här är i, där är där. Så 1000, 1050. M är 1000 och sen 0. Så har vi 0 plus 50. Och då har vi också 50. Och det största värde är 1850. Vi tittar på B. M 0 och 0. Så har vi 11. Multiplicerar med 0. Och där är med 17. Multiplicerar med 0. Är det 0. 0 och 700. X är 0, så blir 0 där. 17 multiplicerar med 700 är lika med. Vad blir det? 700 plus 4490. 700 plus 7 gånger 10 gånger 7. Nej, 7000 är det. Plus 4900, så det är 13, nej, 11900, är det det? Och vi får väl se, min hjärna funkar inte mycket. Sjutton multiplicerar med 700, 11900, ja. Så M nu då, 600, alltså 600 och 900, då har vi 11 multiplicerar med 600, och därmed 17 multiplicerar inte 19, ser ut som 19, 17 är det. 17 multiplicerar med 900. Okej, så har vi 6600, och därmed 10 gånger 900 är 9000, 900 gånger 7 är plus 63, 6300. Så har vi 6, 15, 21. 21900. 21900. Ska kolla det också. 11 gånger 600. Är där med 17 multiplicerar med 900. Det är lika bra. 21900. Okej. Okay. Det nästa. 1000 och 500. Så får vi 11 multiplicerar med 1000. Och därmed 17 multiplicerar med 500. Är lika med 11000. Och därmed 17000 dividerat, 17 dividerat med 2. 8500. Så har vi 19500. Ska vi titta?
11 multiplicerar med 1000. Adderar med 17 multiplicerar med 500. 19500. Ja. Och sen vi tar det sista nu då. 1000 och 0. Så har vi bara 11000. Jag behöver inte ens räkna där för i är 0. Mm. Vad blir det? Vad är den högsta? 21000. Här är det högsta. 21900. C. Skulle kunna tänka någon annan färg nu. 0,7. Nej, vad gör jag nu? Hjärnan funkar inte igen. M. När det är 0 och 0. Så det är också 0. M när det är 0 och 700. Så har vi 0. Och där är 0,7. Det vill säga med 700. 4900. Det blir 490. M när det är 600 och 900. Det är mycket att göra. Okej. 0,7. Och det blir 600. Och där är med 0,7. Och det blir 900. Då har vi, vad blir det nu då? 42. 420. 4200 annars, men det finns en decimal. 630. Så får vi 1050. Och sen har vi M när det är 1000 och 500. Så har vi 0,7 multiplicerar 1000. Adderat med 0,7 multiplicerar 500. Så har vi 7000. Nej, 700 bara och sen 350. Det är 0,7, inte 7. Så har vi 1050 också. M är 1000 och 0. Så har vi 700. Vad är högsta? 1050. Ska vi titta på det när M av 0 och 0. Så har vi 0 minus 2000. Så har vi negativ 2000. M när det är 0 och 700. Alltså 0. Så tar vi 2000 fortfarande. X är 0. Så 5 gånger X är 0. Så har vi negativ 2000 också. Och sen M när det är 600 och 900. Så har vi 5 multiplicerar med 600. Så tar vi 2000. Så är det 3000 minus 2000. Det är 1000. M när det är 1000 och 500. Det är bara x vi behöver. Så 5 multiplicerar med 1000. Så 3 här med 2000. Så blir det 3000. M när det är 1000 och 0. Och det är också 5000. 3000. 5 multiplicerar 1000. Så 3 med 2000. Så har vi också 3000. Så är det det högsta, de två.